Välkommen till en ny video. Hundar kan vara bra husdjur. Det finns i alla former och storlekar. Men idag ska vi prata om de största hundarna i världen. Du kommer inte att tro hur stora några av dessa hundar kan bli. Är du ny på den här kanalen, se till att du prenumererar med notifikationsklockan på. Innan vi börjar, ge oss en stor tumme upp. Nummer 10. Den skotska hjorthunden kan bli cirka 80 cm stor och väga så mycket som 50 kilo. Hjorthunden är gråhundar och används regelbundet som jakthund. Den skotska hjorthunden fick sitt namn för att den är expert på jakt på rådjur och varg. Hjorthunden ser också lite ut som en greyhound, men är vanligtvis större och tyngre. Du bör inte köpa den här hunden om du bor i en lägenhet, eftersom de är mycket stora och energiska. Den skotska hjorthunden ser också lite ut som den har haft en dålig hårdag på grund av sin grova päls. Detta beror på att rasen kommer från de skotska högländerna, där området huvudsakligen är kallt och blött. Men det är ett mycket lojalt djur och kan vara mycket tillgiven. Nummer 9. Den napolitanska mastiffen har flera olika namn. Vissa kallar också hunden för mastino, vilket låter lite som macho, eftersom den här rasen ser maskulin och muskulös ut. Den kan bli cirka 78 cm stor med en vikt på upp till 90 kilo. Det påstås också att den här hundrasen föddes upp på Alexander den stores tid. Den napolitanska mastiffen är en brukshund, vilket innebär att du kan anställa den för ett hyggligt arbete. Det kan vara räddningshundar, polishundar, slädhundar, för att nämna några. Mastino är bara en av många mastiffer i världen. Mastiffer är stora och kraftfulla hundar med kort hår, lång svans och hängande öron. Dessa egenskaper gör dem till utmärkta vakthundar. Nummer 8. Denna stora och lurviga vän kommer ursprungligen från den östra provinsen Newfoundland och Labrador i Kanada. Jag vet vad du tänker. Kom Labrador Retriever från den här provinsen? Ja, det stämmer. Det ser ut som om människorna där är stora hundälskare. Newfoundlandhundar kan bli cirka 83 cm stora och väga 70 kilo. Det är en arbetshund som ursprungligen användes som slädhund för att boxera båtar, föra in fiskenät och samla ved från skogen. De är mycket duktiga och hårt arbetande för både land- och vattenarbete. Det beror på att de är mycket starka simmare med en muskulös kroppsbyggnad och sin tjocka päls. Det finns också många gamla historier om hur den här hunden har räddat människor ur vattnet. Om du har den här hunden som husdjur behöver du inte oroa dig för att bli kall, eftersom det här husdjuret håller dig varm. Nummer 7. Bordeauxhunden är en hund som du kanske kan gissa kommer från Frankrike. Denna hundras tillhör den romerska molosserna, en enorm hund som man tror kommer från Tibet. Den här hunden kan bli 68 cm lång och väga ungefär 66 kilo. Förr i tiden skulle bordeauxhunden främst ha använts för jakt, men hade också kämpat med vargar och björnar. Det är idag en mycket modig hund, vaksam och kan hantera småbarn bra. Den hjälper gärna till med att dra vagnar eller andra tunga föremål. Från gamla berättelser vet man att denna hund brukade vakta rika familjers slott. Och för de som såg filmen Turner & Hooch från 1989 med Tom Hanks är det en bordeauxhund som spelar huvudrollen där. Vad häftigt! Nummer 6. När man ser den här hunden för första gången kan man säga att den ser lite ut som Newfoundland. Detta beror på att Leonberger är en blandning mellan tre raser och Newfoundland är en av dem. Det kan bli cirka 78 cm långa med en vikt för 78 kilo. Den här hunden kommer ursprungligen från staden Leonberg i Tyskland och dess första uppfödare, Heinrich Essig, ville ha en hund som hade egenskaper som ett lejon. På grund av världskrigen skulle den här rasen knappast ha funnits längre, men ett antal entusiaster lyckades rädda rasen. På den tiden hölls Leonberger som bondehundar, men i början av 1900-talet fördes det till Kanada för att använda som räddningshundar. Raset har en vattenavvisande päls som kan kännas mjuk eller grov. En annan egenskap hos hunden är att den tål mycket kyla. Det är en perfekt hund att ha som husdjur. Nummer 5. Nästa på listan är den irländska varghunden, som är en av de största hundraserna i världen. Rasen har funnits sedan 1400 f.Kr. Och kan nå en bokhöjd på över en meter.
Dessutom kan den nå en vikt på 85 kilo och den är känd för att vara en jakthund. Denna typ av jakthund förlitar sig på sin syn, till skillnad från andra typer som använder sitt luktsinne för att hålla reda på vad de jagar. De är också ganska starka, eftersom de brukade användas i Roms arena för att bekämpa björnar. Så man blir förvånad att detta djur är väldigt tyst och reserverat. Det är ett introvert, men mycket intelligent djur och kommer att vara redo när en familjemedlem är i fara. De flesta irländska varghundar kan ha lurviga ögonbryn, tindrande ögon och ett sött och mjukt uttryck och specialisera sig på att skydda eller jaga vargar. Tyvärr har de irländska varghundarna en kort livslängd. Medelåldern är mellan 6 och 8 år, så tänk på det innan du köper en irländsk varghund. Nummer 4. Bernersennen är en mycket stor arbetshund från de västra alperna i Italien och Schweiz, och det har ett fascinerande ursprung. Eftersom vinterstormarna i Alperna är farliga är det många resenärer där som går vilse och skadas. Därför har den italienska munken Saint Bernard of Monjou byggt ett kloster som fungerar som ett skydd för dessa resenärer. Han döpte platsen till Great Saint Bernard Hospice och snart födde han upp jättehundar för att hjälpa till med räddningsuppdrag under vinterstormarna. Därför fick hundarna sitt namn efter honom. Dessa hundar kan växa till cirka 78 cm i storlek med en vikt på cirka 80 kilo. Den mest berömda av bernardinerna i klostret var Barry, som räddade omkring 40-100 liv i en obeveklig alpstorm. För detta fick hunden ett monument som heter Cimetière des Champs. Nummer 3. Grand Danois, som även kallas Great Dane, är en av de största hundraserna i världen. Dessa hundar är kraftfulla och toleranta mot barn, vilket gör dem perfekta som husdjur. Den tyska hunden är en ädel och mild jätte och den har en atletisk och muskulös kropp med ett långt och smalt huvud. Den milda jätten avlades ursprungligen för att jaga vildsvin i skogsliknande områden. Idag tränas det dock inte längre för att jaga vildsvin, men som husdjur är det definitivt lämpliga. Den kan utan problem avskräcka en inbrottstjuv med sin blotta storlek. Dessa hundar kan bli upp till 90 cm långa med en vikt på upp till 91 kilo. Faktum är att rekordhållaren för den största hunden någonsin är en Grand Danois vid namn Sus, som var hela 1 meter 12 cm lång. Tyvärr dog Sus vid 5-årsåldern. Titeln gick senare vidare till en annan tysk hund vid namn Freddy med en längd på 1 meter. Vilka enorma hundar, eller hur? Nummer 2. Denna följande hundras kommer ursprungligen från regionen Circassia, Georgien och Armenien, men man tror att den har sitt ursprung i Tibet. Den kaukasiska fårhunden har flera namn, bland annat kaukasiska bergshundar, eftersom de skyddar hem och hjortar från vilda rovdjur. Andra människor kallar också dessa hundar för ryska björnhundar på grund av deras päls och för att de kommer från närheten av Ryssland. Och enligt vissa ser det ut som en björn. Det andra namnet som ofta ges till denna hund är kaukasisk ovtjarka, som på ryska betyder herdehund. Som du kan se är det en stor och muskulös hund med en tjock ullig päls. Det kan bli cirka 85 cm stora och väga upp till 100 kilo. Förr i tiden användes kaukasiska fårhundar som boskapsvakt för att skydda får från vargar, schakaler och björnar. Numera ser man dem mer och mer som familjehundar, eftersom de är bra hundar för att vakta din terräng. De behöver dock mycket rörelse, och med främmande människor kan det bli misstänksamt ganska snabbt. Och om du får en, se till att den är vältränad. Nummer 1. Enligt olika artiklar kallas den engelska mastiffen, eller mastiff, för världens tuffaste hundras. Den här hunden kan bli upp till 83 cm lång med en vikt på upp till 115 kilo. Aikama Zorba, eller La Susa, var en hanhund som år 2000 utsågs av Guinness World Records till världens största hund. Hunden hade en storlek på 94 cm och från nospetsen till svansen var den 2,5 meter. Hans vikt var otroligt 150 kilo. Tyvärr dog Zorba 1992 vid 11 års åldern. Sedan dess är det oklart om det finns några större hundar. Troligen finns det, men dessa finns inte längre med i Guinness World Rekordbok. På grund av rasens storlek brukade utkämpa många strider och det hade inga problem med att ta sig in med lejon och andra vilda djur. Engelska mastiffer kan verka vildsinta och skrämmande, och om du stöter på en sådan kommer du förmodligen ta några steg tillbaka. Men skräm dig inte, de är snälla och lojala hundar.
Äger du en stor hund eller skulle vilja ha en? Låt mig veta i kommentarerna. Om du gillade videon kan du ge den en tumme upp. Om du vill se fler videor som vi har gjort kan du klicka på skärmen eller ta en titt på kanalen. Tack för att du tittade och vi ses nästa gång.